Gustaf Fridolin, pojken som inte kunde. Han är nu ute och debatterar. Kanske för att det är EU-val på ingång. Vem vet? Många av er minns säkert detta, men jag kör en snabb uppdatering ändå. Gustaf Fridolin har förvisso deltagit i Jeopardy. Jag bor i en villa. Och flugit mellan Arlanda och Bromma flygplats. Men han var också en politiker som lovade att fixa skolan på 100 dagar. Något han två år senare påstod att han inte alls gjort. Se följande bild, båda från Aftonbladet. Snyggt där Gustaf. Klockrent. Han är nu ute igen och kritiserar nuvarande regering och påstår sig återigen veta hur man fixar skolan. Han inleder sin text med Vi vet hur vi ska fixa skolan. Snyggt där Gustaf. Igen. Han skyller problemen framförallt på friskolesystemet, det fria skolvalet och resursbrist. Han undviker också det ganska uppenbara, att svensk skola ser ut som den gör till stor del på grund av invandringspolitiken Gustav själv förespråkat. Att anledningen till att eleverna inte kan läsa svenska kanske beror på att de inte kan svenska så förutom det som precis nämnts och att vi måste satsa stenhårt på läsningen finns det inte mycket till konkreta lösningar för att rädda svenska skolan. Inte konstigt kanske då han själv misslyckades med uppgiften att fixa svensk skola i fem år som utbildningsminister. Det känns lite som att få för sig att skriva en bok efter sjätte skilsmässan om hur man får ett lyckligt förhållande. Men snyggt där, Gustav. Det hela handlar ju inte egentligen om skolan utan detta är ju ett sätt för Miljöpartiet att försöka lyfta sig lite i opinionen och ge en känga till Tidöpartierna. Vilket kanske inte är konstigt när MPs nuvarande frontfigurer är en arg kvinna utan sympati och en aktivist som vill förstöra vårt energisystem ännu mer och öppna gränserna mot tredje världen. Dessa frontfigurer uppges dessutom hata varandra. Jobbigt läge. Så man kan ju tycka att om det är något Gustav Fridolin borde lägga fokus på så är det väl att försöka fixa Miljöpartiet på hundra dagar snarare än att ställa sig i ledet bland de som enbart riktar kritik utan någon som helst självinsikt eller ansvarstagande.